Hej, jag heter Helena och jag går på Tullängsskolan. Och det är mitt fjärde år här och snart har jag studenten. Och jag kommer från Orust och jag går här för min språknedsättning. I grundskolan så gick jag i en vanlig klass. Och så hade jag en elevassistent som var med mig och hjälpte mig. Från tvåan upp till nian. Och hur jag hittade den här skolan i Örebro. Det var min elevassistent som letade som tusan efter en bra skola till mig. Och då hittade hon den här i Örebro. Och om jag inte skulle ha hittat den här skolan så skulle jag gått IV. Ja, det kändes väl lite jobbigt när man var skulle fylla 16 år och flytta 30 mil hemifrån. Men första åren var skitjobbigt. Men sen började man vänja sig och så blev det ens andra hem typ. Men det har gått bra, har det. Jag tycker som själv att om man har chansen att börja här då får man ha en språknedsättning eller en hörselnedsättning eller någonting. Tycker jag man ska ta den chansen för man lever bara en gång och det har varit en riktig upplevelse att gå här. Så det tycker jag att man ska gå här, inte hemma. En språknedsättning är väldigt, väldigt brett. Det beror på att person till person. Och min språknedsättning vet jag knappt. Alltså vissa detaljer, men inte allt. Ibland kan jag typ få veta, ja men det här kan jag inte. Och det här kan jag. Och alltså, det är så olika från dag till dag. Att min är ju att jag har ett litet ordförråd. Och jag glömmer saker fort. Och måste vara korta instruktioner och inte prata för länge och små saker och säga till om och så. Men det är så brett. Vissa kan ju inte ha jättesvårt för att stava och skriva och tala. Jag har inte så jättesvårt med talet men skriva ja, ibland och vissa ord. Jättesvårt och bara, vad betyder det och så. Men det är så brett så när jag säger att jag har en språknedsättning då frågar alla bara, va? Det är väl inget fel på dig, du ser ju precis som andra. Men så det kan ju vara lätt att glömma bort liksom bara att just det, Helena har lite svårt. Du kanske ska vara lite noggrannare och säga det här och det här. Men bara för det syns ju inte utåt. Men så att det är det som kan vara jobbigt ibland att nej men det är inget fel på henne. Nej, varför går hon i Örebro för? Men det är för min språknedsättning. Och jag kommer alltid ha den. Men jag kan ju träna upp den och på mina egna sätt att jag kan ju fota för att komma ihåg saker. Skriva ner, anteckna och så. Men det kommer alltid vara med mig hela livet ut. Så att jag tycker det kan vara ska säga lite jobbigt att folk bara nej men det är inget fel på dig. Det är ju gulligt så men jag har det och jag kommer alltid ha det. Så att det är liksom bara ja, okej, acceptera det. Hon har det men hon ja. Jag har inte alltid lätt att beskriva min språknedsättning. När jag har tränat. För när jag gick i lågstadiet och mellanstadiet och högstadiet. Då visste jag knappt vad språknedsättning var. Det var liksom min mamma som fick berätta för mig ganska ofta vad det var. För att jag skulle komma ihåg. För först trodde jag att jag hade dyslexi. Men det är ju inte samma sak. Och det hade jag inte. Det var ju en språknedsättning. Och jag fick ju reda på den när jag gick i förskolan. Jag fattade ju inte ett dugg vad det var. Och sen äldre och äldre man blev. Och att jag fick liksom en elevassistent. Och jag fattade inte varför jag hade det. Eller
Att jag fick inte vara med i klassrummet. Jag fick gå in i ett litet annat klassrum och sitta och jobba själv för att kunna koncentrera sig. Men jag fattade inte vad det var. Men sen när jag började Örebro så fick jag liksom träna på att säga vad jag har svårt i. För lärarna här måste ju veta det eftersom det är så brett. Så att, ja just det, ja, Helena har svårt med det här och den har svårt med det och det och det. Vad lärare ska tänka på är att jag jobbar med elever som har en språknedsättning. Och att visst det syns inte, men att det har det i bakhuvudet. Att ja just det, ja, de här har det lite svårare än andra. Jag måste tänka på kanske att inte stå och prata i 20 minuter. Prata kort och lätta instruktioner och förklara lätt och liksom, ja, vara tydlig. På matten till exempel så är vi ju så, det är ju inte bara handelsämnena, eller de från handel, det är ju från bygg och VVS och teknik och el och måleri och eftersom alla måste lära sig lite olika saker i matte. För ja, typ de som bygger behöver ju kunna mäta och sånt. Och vi i handeln måste lära oss procent. Och då lär hon ut oss det viktigaste från matteboken. Inte det här onödiga. Liksom, ja, Helena, du behöver träna på procent. För det är viktigast för dig, för din linje du går. Och de som går bygg, ja men du behöver lära dig det här och det här. Det är det som jag tycker är bra istället för att lära sig det viktigaste. Inte det här konstiga som finns i matte. Men ja, lära sig det viktiga tycker jag. Inte, visst, det är mycket saker man behöver kunna i livet. Men lära ut sig det viktigaste. Det man har. Kanske i svenska. Ja, men läsa och skriva. Liksom. Inte kunna dialekter och sånt. Liksom. Det viktigaste. Eftersom jag har en språknedsättning så ser jag, kanske inte alltid men oftast, alltså, om folk kan inte koncentrera sig eller slutat lyssna för att de inte orkar ta in mer. Att det, jag ser ju det eftersom jag har själv en språknedsättning, men jag tror inte lärarna ser det eftersom det är som, de är inte vana med det. Liksom, de har ingen dotter eller son som har det. Och så min mamma ser ju direkt om jag slutat lyssna för länge sedan. Alltså de folk som känner mig väl. Men det gör inte lärarna. Så att de kanske borde tänka på liksom, kort och lätt. Och kanske säga till. Bara förstår ni om ni inte hänger med så får ni säga till. Och så vidare. Jag vill tacka för de här 4 underbara åren. Eller ja, första året var inte så lätt. Men de andra åren. Jag har lärt mig så himla mycket på de här åren. Det är sjukt. Och ja, jag vill tacka alla för 4 underbara år.